Alltså Sasha. Ja? Jag känner att vårt förhållande här, det går ut på att du spelar in mig när jag inte vet om det. Sasha, kolla. Det hänger bananer här. Jag vill ha. Nej! Vad gör du? Hon biter i min mus. Aha. Ja. Okej. Okay. Nu är någon. Är det du som terroriserar mig på Facebook? Nej. Vem är det då? En bajskorv. Ja, det var Magnus. Tänk om jag hade en liten apa. Jag hittade en apa som äter en tacos. Jo. Stackars apa. Måste man ställa sig ner? Va? Du måste hoppa av hästen om det är det du menar. Sasha, titta på min rumpa! Kolla på den! Jag ska bara släppa iväg grislyktor, tänkte du säga det? Nej! Det jag, som det. Nej! Jag sa rislyktan. Vet du vad du gör? Nej. Du går upp på din häst! Okej, Sasha, dags att ta emot drinkar från en kille vi nyss har träffat. Känns inte det bra? Ja, det känns så jäkla bra och jag svimmar här också. Ja, jag känner, har du någonsin ätit eller druckit något som är så äckligt att du har svimmat? Nej. Inte jag heller. Det måste vara någonting i drinken. Ja. Och Jesus sa det till lärjungen. Jobbigt. Jag viker finare än dig. Nej. Det är, du bara skyndar dig för, hade du en handduk där borta? Ja. Du fejkviker ju. Jag har inte spelat på ett tag, jag har inte fått mig kontrollen. Sasha tappar kontrollen. Ja. Här borta. Sasha, hallå! Vänta. Sasha, vad gör du? Kom. Jag trodde den var på andra sidan. Nej, den är här borta. Det är bra att jag har dig. Ja, jag visar dig. Fan, blir det så tungt för? Det är tunga grejer. I sina drinkar. Ja. Fan, kattjävel. Vet du om man försöker hoppa över den sista, men så får man farligt fall. Jag vet inte vad du pratar om. Skitsur. Nej, men jag och Janne red här igår, så vi kan rida så som vi red. Ja, vi red lite så här och så gjorde vi typ så här ibland. Nej, men det gjorde vi inte alls. Vi var duktiga. Ja, just det. Vi jätteduktiga var vi. Sture, du red igenom mig. Jag är typ 3 meter framför dig. Och Nemo är min rumpa. Nemo. Fast det var ju typ så hon gillade det. Mm. Mysigt. Ja! Det var klart så. Oj, vänta. Ja. Vänta, jag glömde gå med. Ja, men vad fan, Jan. Du hade en uppgift. Kan jag få vara klubbledare, snälla? Nej, fan, du bara gnäller. Men snälla, jag vill vara klubbledare. Jag drar nu då. Ja, dra nu, hejdå. Nej, det skulle jag inte alls. Nej, det ska du inte. Sture! Ja, du är klubbledare. Nej. Jo. Vad, jag vill vara högst upp. Nu? Ja, men den listan kan inte jag reagera eller bestämma över, tyvärr. Nu ska vi ju till... Skärp nu, annars kommer expose-video. Ja, ja. Jag trycker på att köra igång nu. Ja, då. Nu ska den vara live. Pineapple, apple, pen. Janni! Okej, förlåt! Det blir skattepengar på det. Var snäll. Jag är alltid så bråkiga allihop. Ska vi gå nu? Ja, vi rör oss nu. Ja. Sasha, kort, jag gick här. Nej. Jo. Det var min plats. Nej. Sasha, varför är du arg på mig för att jag har en ponny för? Ja, jag kom nu, nu levlar vi. Nu. Har du ingen annan häst att levla? Jo, men jag vill ha ponny då. Jag undrar för att jävlas. Den är röd också, så jag kan ta lite tid. Nej. Sluta vara så arga på mig hela tiden. Nu hatar ni mig. Nej, det är bara du som är snäll. Jag vet dock inte om det är för att du är, vill vara snäll eller för att du vill att jag ska ge dig bullar. Jag tror att det är en blandning av båda. Det är genuint faktiskt den här gången. Åh, mitt hjärta. Kan ni tog du den där röda ponnyn bara för att jävlas? Nej,
Så ska jag aldrig göra. Jag är snäll. Det var en splitsekund av tveksamhet. Det är typ jätteäckligt, men jag känner att nu har jag liksom tillagat den här. Så nu måste jag dricka upp den. På tal om att dricka äckliga saker. Ja. Alltså jag fattar inte. Vadå? Du får en drink som är så äcklig att man svimmar. Och den igen. Och så var en karaktär bara, vi dricker en gång till. Och så Dimedalen, kom nu Sasha. Ja men nej. Jo, kom nu, det blir kul. Jag gråter. Jaha. Vet du hur mycket jag hatar Dinodalens tävling? Vet du hur mycket jag hatar kanintävlingen? Pärlhäst. Men fan, Dinodalen är ju mycket värre. Nej. Jo. Nej, Dinodalen är rolig. Nej. Men fan, vad länge du ska tåka ballongjävel då? Varför är du så arg, Sasha? Jag måste göra Dinodalen så är det jävla seg också. Nästan. Nej, alltså den flyger upp och ner i marken. Den dör. Nej! Elise! Jag bussi. Nu blev jag hemskickad. Nej, men vad fan, du får ju mata häst, fan. Du är inne på Nadine. Okej, okay, ja. Vi kör. Nu kör vi! Hej och välkomna till Lämlingssäng med Fisky. Fisky! Alltså, jag försöker säga hej i videon. Jag menar, förlåt. Vi är ute. Sture, kan vi gå till garderoben och kissa nu eller? Jag vill kissa i buske! Sasha, jag lider för dig. Hur känns det? Det känns bra. Det gör det? Ja. Okej. Okay. Jag sitter fast i en häströv! Var det stoppade hästet gjort att du fastnade? Ja, vänta, jag kunde hoppa på hästen. Kom, Sasha. Vänta, jag står i en buske. Okej. Okay. Det är elakt. Vad gör du? Jag skriver. Nej. Oh my god, jag ska vara min nya hem. Det är sjukt mysigt här bakom. Vart då? Vart är ni någonstans? Jag kan inte berätta för dig, eller för du kommer bara komma hit och göra inbrott. Vart vill du ha mig? Där nere. På bordet naken. Ja. Men vart där nere? Jag vet särskilt vet, ska jag behöva säga det högt? Nej, Stormgården, idiot! Jag har lagt den igen. Det vet jag väl. Alltså, så shit! Oj. Ja, det är bra att jag kan underhålla dig ibland.